this is my desire in the end. Yes, I don't have win never in my life, but now I can. Thank you very much. Thank you very much. This is very important for me. I want to sing for you. Oh, I'm so excited. I mean, unbelievable. Second time Fantastic. In 10 years. Yes. Second time in a row. Yay. I mean, happy. Gratulerer. Oh, thank you very much. We are so thrilled. Oh, this means that we can take the No Prejudices message to the next level, and it's fantastic. Did you expect to go through to the final? No, we did not expect it. That's why we're so happy. Real happiness. How was it to stand on the stage today? It was fantastic. Great audience and just lovely. Thank you. Ja, jag klarade det. Vi klarade det helt otroligt. Åh, gud vad jobbigt det är att sitta i det här fruktansvärda rummet. Men jag är så lycklig nu. Alltså, det var helt fantastiskt häftigt. Men de vrålade så högt så jag knappt hörde musiken i vissa partier. Så jag bara kände, oh shit, pitchar jag? Sjunger jag rätt? Är jag ens i takt, du vet? Men det får man ju bara ta, för det är ju fantastiskt att ha så mycket fans i publiken. Det är det ju. Igår kväll på prövene så skedde något galt med lyset ditt. Gjorde det att du blev ända mer nervös idag? Nej, jag märkte ju faktiskt ingenting utav det på scen. Däremot så kände jag ju att det får ju absolut inte hända imorgon, alltså idag. Det skulle ju vara förödande, men ja, det gick ju väldigt bra. Räcker du att få en liten fest nå, eller blir det bara jobbing? Nej, men nu får vi väl ta lite fest tycker jag, absolut. Jag hoppas jag får träffa min mamma och pappa och sambo och mina vänner som dansade på scenen en liten stund. Och sen ska jag hoppa i säng, sen är det jobbdag imorgon igen. Det är väldigt många som tror att Sverige kommer till att vinna finalen. Är det så? Ja, vad tänker du om det? Ja, jag tycker det är en väldigt trevlig tanke. Skulle vara jätteroligt såklart. Men jag ska göra det här en gång till och det är det bästa. Kosta massa ikväll. Tack så hemskt mycket.